I vissa sammanhang så är det bra med automatisering, till exempel för att eliminera monotona och farliga arbetsmoment. Men ofta går det till överdrift och det känns ibland som att människan håller på att automatisera bort sig själv. Vi intalar oss att en högre grad av automation ger oss mer frihet, när det i själva verket är helt tvärtom, att vi får färre valmöjligheter. Författaren Nicholas Carr beskriver det här på ett träffande sätt i sin bok The Glass Cage, Automation and Us. Istället för att teoretisera mera så tänkte jag att jag ska göra ett litet konstprojekt på temat automation. Jag funderar på hur man på enklast möjliga sätt kan imitera monotona rörelser och bestämmer mig för att bygga en liten pendeldriven såg. Det finns en stor potential i potentiell energi och då behöver man inte fundera på saker som digitalisering och algoritmer och inte ens på elektronik. Förr i tiden så utnyttjar man rörelseenergi i handdrivna slipstenar. Det går alldeles utmärkt att driva drejskivor med fötterna. Som vanligt så använder jag mig av restmaterial i det här testprojektet. Till exempel råkade jag en gammal söndrig plastfotboll och lite betong. Så därför blev vikten i den här pendeln sfärisk. Genom att använda en gängad stång så kan man enkelt justera längden på svängarmen. Jag insåg nästan genast att det sågblad som jag använde var för mjukt och böjde sig i sidled. Dessutom så var betongvikten på 5 kilogram allt för liten. Det skulle gärna fått vara större. Jag böt i en kortare såg med finare tandning. Och då fungerar det bättre. Visionen skulle vara att bygga ett lite större system där man genom att en gång lyfta upp pendelns vikt skulle kunna kapa av en hel planka. Då skulle konstruktionen kunna användas för vedkapning. För att det ska lyckas så skulle man förstås behöva ett grovtandat styvt sågblad och avsevärt tyngre pendel. Jag känner fortfarande att det finns potential i att utnyttja potentiell energi på olika sätt. En konstruktion i stil med det här så skulle ta bort de mest slitsamma och monotona sågrörelserna. Vi betalar gladeligen för att lyfta vikter från lägre till högre höjd på gym. I det här fallet skulle det vara helt gratis. Och dessutom ett miljövänligt sätt att såga ved på. I något skede kommer jag troligtvis att testa bygga en större modell av pendelsåg för att se hur det fungerar.